Zoom uppdaterar sig inte med automatik, utan det kan vara bra att kolla om det finns en uppdatering lite då och då. Det gör du under profilsymbolen längst upp till höger. Klicka på den och sen check for updates. Och om det är så att du inte har den senaste versionen så kommer den att installera den. Och om du har den senaste installationen som hos mig här så står det att you are up to date. Förresten, själva Zoom-programmet hittar du under Windows-symbolen. Du klickar på den och så skriver du bara Zoom. Och så hittar du den här.